Hey, hey, you're missing the Papa. For the man books in your Sabrina outside, the skill of you is just be a very as long as you talk yet. Hi. Jag är avstaketet. Pappa, jag är väldigt lysaste man. Får vi inte hoppa ner så här? Men tills vi kommer till Gräsvidon. Nu ska jag hoppa ner här. Jag vet inte. Den där gröna där blir bra. Du måste sätta dig. Nu kan du hålla den här. Ta den här. Så. Oh! Den gick bra. Så. Ops. Vänta. Ja, nu går vi här. Ramlar trappen? Ja. Hur gillar jag? Nej, det var något hårt att rulla. Jag är nästan lite spritt. Jag är inte så himla ont för mig. Jag har sina digna fötterna. För du sa du det. Du tog min fot, pappa. Och la det på oss. Det är 11 minuter kvar till tåget. Hiss på väg. Hiss. Vänta, just det. Kom ihåg det. Hissen stängs. Hissen stängs. Kom ihåg det. Ankommande. Magisk. Magisk, ja. Sprängs. Ja, ibland så sprängs den, vet du. Det är mycket minja med folkhissan. Magisk, för den sitter på sig själv. Vi tar det till Jordbro. Jordbro? Ja, då slipper vi vänta. Men sa nu dit då? Jag vet, då slipper vi vänta i. Slipper vi vänta? Ja. Men jag vill vänta. Vill du vänta här istället? Ja. Okej. Okay. Då sitter vi och kollar här. Ja. Västerhaningen, bakgård från spår 5.
Hur många stationer är inte stan här då? Här. Var är vi någonstans? Vi är här. Nej, det är Stockholm City. Ja, var ska vi åka då? Jag tror till Handen. Handen. Här. Där är Huddinge. Huddinge. Handen. Där har vi den. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 8 stationer. Eller så är man bara 4. 2 gånger 4. Vad är det för sak? Men till vad? Till Roblox? Ja. Ja, jag ser. Till dem. Jag ser. Kan du berätta det? Mm. Berätta det.